Det där var inte ovanligt, att man känner sig lite vemodig ibland. Men bara lite. Oftast vågar vi inte visa för stora känslor. Men varför egentligen? Är det så att här i Norden man håller tillbaka känslorna mer än i södra Europa? Finns det en skillnad redan mellan Tyskland och Sverige? I alla fall jag, som halvtysk, som känner sig minst tre kvart svensk, märkte att min stor begeistring för nästan allting blir inte svarad med liknande begeistring. Jag kommer ihåg kulturfestivalen 2015. Temat var Spaniens kultur. Och då uppfördes två animerade filmer samtidigt. En med svenska människor och en med spanska människor som satt fast i en hiss. Och det var väldigt spännande att se vad som hände. Stora gester, mycket prat, mycket oro, stor lättnad och krama på en sida. På andra sidan, ingenting. Men filmerna var mottagna med stor begeistring av svensk och internationell publiken. Varför alltså får känslorna inte vara stora? Vad skulle hända om det stora vemodet rullar in? En kusttanker som stampar genom drivisen i kvarken. Ett träningspass på Ullevi i dis. Gränsstation i Torneå. En gumma på en spärk. Landsort föddes när stormen drar in. Tätt snö som gloppar i Mariabergs backar. Hett och svett på stad i Harnosan. Till i mammas krull.